God dagens. Tack så lite RPG. God dagens. Fortsätter med lite psykoden. Vi har nått 10 timmar. Vi är inne i spelet. Om vi kastar ett öga på bilden nu på spelet, eller boxen på spelet här. Känner vi igen? Oj, kan vi lägga den framför? Här kanske. Känner vi igen några karaktärer? Huvudkaraktären är väl i mitten med sin pinne. Det ska vi ta fram. Anteckningarna också här bara. Ska vi se. Han precis bakom huvudkaraktären till vänster är ju... Det är ju... Viktor är det va? Viktor. Hon längst upp till vänster är nog hon som vi stötte på ganska sent här nu. Hon som hade någon Gale-attack. Hon kunde attackera Gala eller någonting. Och så det översattes i alla fall. Vi ser Gremio i grönt här uppe någonstans på vänstersidan. Gremio. Vänstersidans karaktär har vi stött på. Hon i mitten är nog hon sierskan. Hon med en liten huva på. För att det är sierskan. Högersidan. Högersidan känner vi nog inte igen så många här nu. Draken som vi ser flyga där uppe har vi kanske stött på. Vi har ändå dykt upp lite karaktärer där. Hoppar vi in. Nej. Den är inte igång. Okej, vi testar den. Den bör starta grejen här. Okej, ska vi se om den kickar igång. Gör vi så tillfälligt och så. Ja, just det, hjulet där. Den får stå där borta. Retro Gaming Gauntlet hjulet. Men jag funderar som sagt på tal om LP-skivor och sätta upp några LP-skivor här uppe längs, alltså precis under taket på väggen här. På denna sidan och så kanske här också, bakom mig. Här någonstans. Där i hörnet så. Jag har en del LP-skivor med ganska fina motiv. Fräckar om man kan ha dem framme där istället för bara ha dem i hyllan. Så. Vi fick ett slott förra gången. Castle Kassler. Castle Kassler. Så idag ska vi väl ut på uppdrag och se om vi kan hitta fler allierade. De kan joina oss. I vår kamp mot imperiet. Ja, det, jag har en del tv-spels soundtrack på LP. Med ganska fina... Med ganska fina motiv och så. ...9.25 är väl senaste. Kaku. Kaku ligger ju på stranden bredvid floden Toran. Och ute på Toran, ute på en ö där är vårt slott. Nu
Jag gör så här igen bara ifall det behöver synka. Så hade vi för ledtråd. Vi ska träffa någon som heter Lepant. Eller de föreslår att vi ska träffa någon som heter Lepant i staden Kuan. Men vi vet inte var Kuan är. Så vi sticker väl ut. Vi fick bygga vårt gäng förra gången också. Bärra, Viktor, Gremio. Sen har vi Taiho och brorsan. Yamko. Med Cleo i mitten. Viktor tankar i mitten. Väldigt mycket HP på Viktor. Viktor tankar framför Cleo. Cleo är våran viktiga long range attackerare där. Taiho och Yamko har bara medium på sina vapen tror jag. Så de kan bara, jag tror bara att de kan nå fram till fiendens första rad. Mm. Det är mest tv-spels soundtrack och så som jag har på LP. Just det, Uncle Juppo. Frågar honom. Men vi har inte träffat honom, Uncle Juppo. Vi har 15 000 pengar. Kan vi köpa något? Vi kan köpa grejer till Taiho och Yamko där. Skulle kunna ge dem varsin. Guard robe finns här också. Varsin sån kan vi ge dem. Taiho och Yamko, de får faktiskt varsin sån här. Taiho. Yamko. Vi börjar där. Yamko har inte ens någon hatt. Vi får pointed hattar också. Taiho. Yamko. Billiga handskar eller någonting till dem. Cape, glove. Två handskar till Taiho. Handskar till Yamko. Så. Sen kan vi ju, vi skulle kunna uppgradera Viktor, Gremio och Cleo till guardrobar. Från brass till guardrobe, vi gör det. Viktor, Gremio och Cleo. Okej, vi lugnar oss med det då. Equipment. Och så får vi göra lite inventory management här. Escape talismanen där, just det. Medicin, antitoxin. Hur är det? Kan man flytta den? Handover. Kan man lägga den till Berra? Nej, man kan inte slå ihop dem liksom. De kanske är 4 max på dem förresten.
potta och ornament har du där som du måste bli av med. Tjena! Tjena, Berra! Tjena! Undrar om vi har någon... undrar om vi har... Vi kan flytta över lite grejer i alla fall här. Gremio flyttar. Någon annan får vara pottbärare. Handover till Jamko. Langa potta. Langa ornament. Till Jamko. Så du har också fullt antitoxin. Langa. Handover till Cleo. Victor, antitoxin. Handover, Cleo. Du har också antioxin. Cleo är någon form av antioxinmästare där nu. Medicin har vi inte jättemycket där. Medicin, medicin. Ja, vi har lite medicin här och där. Har vi faktiskt. Två par handskar så får du mig att tänka på dum och dummare. You had a pair of extra gloves this whole time. Så, och så fixar vi de sista rustningarna här, eller robarna. Så robe till Victor, robe till Gremio, robe till Cleo. Så säljer vi resten. Så. Har vi ändå 3000 spänn kvar. Sälj. Brass. Sälj brass. Tunic. Pointed hat ska du ha på dig ju. Du säljer brass. Du säljer tunic. Ta på er hattarna. Brassa på med kanonerna! Cleo har ingen... Han har bara headband. Kan du inte ha en pointed hat? Alla ska ha pointed hat. Nej, Cleo kan inte ha en lång hatt. Spännande. För stort huvud eller någonting. För spetsig frisyr kanske. Vi såna här, men vi sparar pengarna nu tycker jag. Shoulder pads. Så men jag in hit igen. Så. Säljer vi. Då är vi nästan klara här. Hopp, hopp. Fanns det någon dryck? Säljare också här. Bara köper någon mer medicin här. Om vi ger till... Taiho bär inte så mycket där. Lika bra att ta. En dit också. Så, så har vi. Ah, en till. Ah, vi nöjer oss. Så. Då ska vi... Någonting här också. Sharpen. Fragment har vi inga. Nej. Sharpen. Vi sharpnar. Där är det dyrt. Victor, Berra får starkare. Yes.
Har vi någonting mer? Här är också 600. Vi kör den där också. Ja, mycket fint med onsdagen avklarad. Mer än halva veckan avklarad nu. Torsdag imorgon, nästan helg redan. Cleo får också en uppgradering här. Sen börjar det bli dyrt. Jag sparar nog pengarna här. Ja. Eller, vi kör en till på bära. En till. Så in hit. Så, då ska vi till Town of Kuan. Vi har ingen ledtråd att gå på bara. Vi får titta ut. Jag vet inte om vi ska fortsätta söderut här kanske. Vi kan ju följa sjön neråt här. Vi har inte kollat där nere tror jag. Vi gör det så ser vi hur starka fienderna är också. Här är ju någonting. Det var den, Kuan. Vi hamnade perfekt. Så här går ett rykte om att Lepant finns. Vem nu Lepant är. Lepant kan eventuellt joina oss. This here village of Kuan survives thanks to master Lepant. Get that new military commander. Vi tar in på världshuset här. Krin. Going to Lepant's mansion. Hehe, forget it, you're wasting your time. I won't stop you from going, of course, so go ahead. I have a better idea, though. Lorelai. Are you the Liberation Army? Vi kan rekrytera. Lorelai. Vi kör. Lorelai är med, om hon vill. Gee, I don't know. Forget it, I don't hang around with weaklings. Aha, vi kanske måste bli starkare. Innan hon joinar oss. Who are you? Det är samma sak igen. Var det lite ett fängelse eller? Nej, det var inte. Det var bara galler på fönstret. Lately Master Lepant has been keeping to himself and refuses to see anyone. Ja, just det. Grinding-montage och sen komma tillbaka dit. Så han blir starkare och sen går tillbaka dit. If you cross the Imperials, there is no telling what they will do. That new commander seems pretty mean too. Någon ny skum commander. Det här, det är, där ser de ju lite arga ut. Vad har vi mer här? Någonting leder upp där, vi har rustningar här. Armor is my business. Choose whatever you like. Boots. Ribbon. Cleo får en ribbon. Nej, jag har inte råd. Vi lugnar oss.
Giovanni. I am sorry, but my master Lepant is very busy and cannot see you. When will he be free? I don't know. Tomorrow, perhaps. Or the day after, or in a month. Or even a year. That's enough. Please leave. Det känns riktigt mysigt det här spelet så här långt. Jag är nyfiken nu på vad som kommer att hända när vi ska börja rekrytera folk och så här. Don't go in there. Commander will be furious. Ja, här är pott. Här kan vi inspektera pottor. Appraise. Här, potta. En octopus urn, okej. Vad nu det är för något. Och en häxdoll. Den är nog bara man kan sälja. Och ja, du kan inte. De gör ingenting. Då kollar vi hur mycket vi får för dem. Man kan inte sälja dem här, va? Nej. Vi kan nog gå till internet. Vi kan nog gå till internet, vill jag på säga. Jag läste samtidigt som jag tänkte. Vi kan nog gå till internet och sälja grejer. Vi kan gå hit och sälja grejer. Octopus. 500 spänn. 60 spänn för den. Jaha. Ja, vi säljer dem. Nej. Men okej, de släpper inte in oss här. Men han i baren hade någon idé. Han hade någon annan plan. Finns det något här förresten? Vi var där. Inget mer där. Men hur var det nu? Så gick den... Skulle de släppa på nytt, va? I någon remasterad variant? Eller hade de släppt det redan? Nej. De ska släppa det remasterat, va? Vi pratar här igen. De kanske säger något mer nu. Början nästa år. Det var en fin, intressant remaster också. Det var nog DFG som postade den på Discorden också. Soul Reaver. Legacy of Kain. Att det kommer i december. Soul Reaver-spelen. För det är samma spelserie som Legacy of Kain som vi körde på PlayStation. Som var väldigt fint. Men Soul Reaver är väl ett annat typ av spel. Men det är ändå coolt att det är samma speluniversum där. Jag tror att Soul Reaver utspelar sig några hundra år efter det första spelet. Det hänger ihop på något sätt. Jag minns bara att jag har spelat Soul Reaver på Dreamcast en gång i tiden och att det faktiskt var jäkligt bra. Jag har inte spelat igenom, det är bara testat, startat upp och kört lite i början. Så jag undrar om inte jag ska... Den remastern är jag lite sugen på nästan. Får kolla den när det närmar sig släppdatum. You want to Lepant's mansion? Jajamän. You guys would never get in, even if you spent years in front of his house. I have a much better plan. Care to hear me out?
Vad har du för plan? Vad vill han, rättare sagt, vad vill han för att berätta sin plan? Vad måste vi göra? Tell me what you have in mind. Good, but this is not the place. Let's go to the inne. Vad har du för plan? Rin, don't rush me now. Do you know why LePant won't see anyone? Nej, jag har hört talas om att han håller sig för sig själv där. Men vi vet inte varför. Why? He doesn't want to get involved with guys like you who defy the Empire. That's why he refuses visitors. But why? That's not like what Mathieu told us about him. I don't know anything about that. Anyway, let's get down to details. LePant treasures two things above all else. One is his wife Eileen. The other is the great sword, Kirinji. Skriver ner det bara. Eileen och Kirinji. Ska vi hitta det svärdet kanske? So, if you steal Kirinji, LePant will most certainly come after you. Then after you face him, you can talk to him, or blackmail him, or whatever you like. I see. How do we steal Kirinji? Okej, vänta här ett tag, sen kom över till LePants hus. Are we pretending to be thieves now? How pathetic. Who's pretending? We are thieves. About time we got going. Kväll antar jag, eftersom det låter så här kanske. Here you are. Wait just a moment. Aha. Jag tänkte förut när vi gick in och tittade i trädgården där att kan vi inte klättra upp för trädet där? Jag tänkte faktiskt det. Men inte att vi faktiskt skulle göra det. Now you can go in. Aren't you coming? My job is done. Now it's your turn. I'll be waiting here. Okej. Okay. Någon form av fälla detta, eller? Vi tar oss in. Oops. Shoulder pads. De kostar ju 2000 spänn styck. Vem fick en sån? Du. Var ska du ha dem? Här förmodligen. Inte shield, utan istället för boots så har du en shoulder pad. Då kan du langa dina boots till någon. Förmodligen till dig, för du har bara en boots. Handover, vi testar på Viktor. Leggings går över till boots. Då är frågan, är leggings och cape lika bra? Det kan vi se här. Leggings, handover. Okej, det blir rött på alla. Jag gillar att den visar rött och grönt även när man gör inventory management.
Det brukar inte alla spel göra. När man liksom ska flytta dem så här. Det är rätt trevligt. I början av spelet så köpte vi ju 2 par träskor till alla. Det var det första vi gjorde, tror jag, i hela spelet. Brände alla våra pengar på träskor. Här kan man ju gå. Vi testar ner här då. Okej, där går vi ner. Vad händer här borta? Händer det någonting överhuvudtaget? Nej. Ajajaj, nu är det... Den här var oväntad. Robot Soldier. What? Någon form av mekaniska robotgrejer här. Det hade jag inte väntat mig. De har lite olika lansar och svärd. Vi får se vad vi ska göra. Får känna på hur starka de är. Vi går på mitten. Tjena, Railmedus. Klonen har vi lärt oss att den gör dubbel attack bara. Vi går på mitten. Vi köttar mitten. Du kan ju... Vem kan du? Kan han unita med brorsan där? Är det unite attack? Fish. Ja, ah, det var fin. Bästa attacken. Fisherman attack. Fisherman attack. Kan ni targeta bakre raden? Det kan ni. Då targetar ni hörnet där borta. Fiskarattacken. Och du kör. Du har en ny. Water of Kindness. Det är nog en helning, va? Nej, Drop of Kindness. Vad är Water of Kindness? Jag måste söka. Water of Kindness. Snällhetens vatten. Water... Här. Water of Kindness. Den hela 300 HP i battle. All allies. Cures all negative status. All allies. En superhelning. Drop. Helar all HP på en ally. Och curar negativa statusar. Okej. Okay. Ja, men då, nu ska vi sluta. Ska vi... Ingen sån. Vi köttar. Kött på... Ni går på bakre raden här. Du tar nöter där borta. Fast är det bra egentligen? Vad är taktiskt egentligen? Är det inte bättre att nöta främre raden? Halt. Vi avbryter där. Jag måste tänka här nu. Attack. Attack mitten. Attack mitten. Attack mitten. Du unitar och kör Fisherman attack på vänster sida. Fel. Ni unitar och kör Fisherman attack på höger sida. Där. Du skjuter på den. Nej, de blir unbalanced efter det. Svett också. Vi gör inte mycket skada på dem. Jag visste inte att de skulle bli obalanserade efter det. Ja, då har vi lärt oss.
på lyckans kvarn. Soundtracket är riktigt fint till detta, det har du rätt i. Mysigt. Vi får storstryk här. Jag slår inte ner de här vakterna. Här går inte. Bara försöker hela sig. Frack. Ja, du kör en rune här då. Klonrune på mitten. Vi måste få bort den snabbt här nu. Gremio försöker hela sig men kommer att falla. Bakre raden. Attack. Nej, nej, nej. Vi kan ju köra den. Nu kastar vi vatten. Allt. Tänk om här nu. Det är nu vi nyttjar våran storhelning här. Om vi hinner. Berra. Kör en sån här fingrar lite där. Så. Deadly fingertips. På den högra. Du kör rune på mitten. Och du attackerar. Och ni kör faktiskt. Tack. Cleo kastar, kör rune och Water of Kindness. Och du attackerar. Nu kör vi. Hela. Attack. Träff. Yes. Kött. Bra kött. Stryk ändå här. Rune. Vi kör en rune igen här på mitten. Defend på dig. Attack på den. Ni kör Unite. Fisherman attack. Attack. Bra dodge. Vi fick in en kontring. Vi måste kötta på den där. Är det bara faller snart där? Vi köttar. Cleo, kör rune. Helar bara. Så. Okej, Gremio full. Attack. Attack. Kötta ner den nu bara. På oss. Bra dodge. Free wheel. Men varför har han en massa robotar här inne i frågan? Dodge igen, bra. Ja.
tog han? Han tog väldigt många levlar, tror jag. Men svettfight här inne alltså. Gremio har ingen HP. Ljus på Gremio. Viktor behöver hela upp sig, så ja, bra. Kör en till. Från level 9 till 16. Men nu känns det också som att Taiho och Yamko, deras attack är inte optimal när de står på bakre raden egentligen. För att de anfaller och sen står de och är unbalanced. Det innebär att de bara kan defenda sig. Då hade det varit bättre om de hade stått på främre raden och defendat den bakre raden. Så det här är bra taktisk vetenskap. Vi kommer när vi får möjlighet att byta ut Taiho och Yamko, tror jag. Jag skulle kunna byta plats på dem också och ställa Berra och Gremio bakom, men det vill jag nog inte. Kan Gremio stå på bakre? Vad har Gremio för något? Yxa. Gremio har medium range. Skulle kunna switcha Gremio och Yamko. Eller Taiho kanske är ännu bättre där framme. Taiho har ännu... Vem har bäst defense? Det får vi ju tänka taktiskt här. Vem är köttmur liksom? Du har defense 65, 41, 44. Ni har ju sämre. Armor då? Just nu är Gremio bättre. En mindre HP. Vi står kvar så här. Men det är starka fiender här. Vad händer här? Jag tar kistorna först innan vi frågar. Medicin. 700 bits. Rock har vi här. Hi there, me. As you see, I'm just a warehouse guard. Are you people from the Liberation Army? I see. Mind if I ask you something? Is the Liberation Army's vault big? Vi har ingen. But do you plan to build a big one? You plan to build a big one. Master Berra, I was hoping to join the Liberation Army for quite some time. Please let me join. Rocky med. Rocky med. Se om han bygger ett kassavalv till oss då. Rock är med, okej. Vi skriver det här. Rock är med. Kommer ju få någon till fight här strax. Jag tittar in här. Det ser inte ut att vara något här, så att vi slösar inga steg på att gå fram. Man kan ju gå fram och rota där. Det kan ju ligga någonting där borta. Men det kommer nog trigga en fight. Jag smyger ut. Här är någon form av kugg. Är ni snälla? Aj, aj. Vi börjar med runor direkt.
Nu kändes det som att de här var farligare, alltså de där bakom. Så jag försöker slå ut dem först, så gott jag kan. Deadly fingertips på den bakre. Kötta på en av de främre. Du kan inte köra runa på någon, va? Jo, du kan runa på de bakre. Ska vi göra det då? Vi kan köra Fisherman Attack också på den. Alltså, ni som kan nöter på den högra där bakom. Vi testar. Gremio bara köttar på... Fast vem gick bära på? Den bakre raden. Gremio får kötta på mitten fram. Men tillbaka igen. Vi måste vara supertaktiska här. Bära. Fingertipp på bakre raden. Där nere. Viktor. Rune. På den högra. På den. Den. För att så snabbt som möjligt få bort den. Den. Gremio. Attackerar framför här. Ni kör fiskeman-attack här. På den framför. På den bakom. Och du. Ska du kasta Deception för att öka chansen att vi inte tar så mycket skada? Jag tror det, du gör det. Bra, vi fick bort den till. Mycket bra runda. Gremio tål inte mycket. Vi måste buffa Gremios försvar på något sätt sen. Då ska Cleo hela Gremio sen. Eller nu. Nu kör du en fingertipp igen. Vi gör det. Hörnet. Defend. Gremio. Attackera mitten. Taiho, defend. Drop of kindness på Gremio. Bara köttar vi. Men mysig grafik i detta också tycker jag. Det är fint när de zoomar in på om man ser de fina pixlarna i detta. Nej, kontra sönder oss där. Vi får ju lite levlar så att vi kanske blir starkare, bättre i nästa fight. Ja, vi använder helning. Vi skulle köpt mer medicin alltså. Thank you.
Det här är bara fake. Det är, de står bara här. Aj, aj, aj. Oh, vad händer nu? Teleport. Nej. Är det någonting om jag går nära dem så? Ah, jag kommer ju trigga en till fight när vi håller på så här. De springer förbi. Nej, det går inte. Man får vara pussel här. Men hur? Kommer ju trigga en fight här. Jag kan gå till höger om den längst upp, tror jag. Nej. Kan inte alls. Ja, det är, nu fattar jag. Okej, nu fattar jag. Men nu kommer fighten här strax. Nej. Du in hit. Vi måste ta kistan där nere. Jag har inte råd, alltså vi har inte kraft för att ta fler fighter ännu. Vi hänger inte. Skit också. Nu kan vi inte längre gå på bakre raden. På något bra sätt. Skit. Vågar vi? Vi kör en deception. Kötta på främre här nu. Den här fighten blir svår nu. Victor kan fortfarande använda items när han är där unbalanced. Så han kan ju passa på att försöka hela här nu. Han helar Berra. Gremio attackerar. Köttar på mitten. Du är med och köttar. Cleo köttar på. Fast din pil, din attack, långrange attack gör bättre skada på den bakre, tror jag. Så att du går på den. Ja, 9 där. Det är inte mycket, men det är mer än inget. Köttrunda igen. Och nu slår vi, så nu går vi på den som kom fram där. Rune. Försöker anfalla den. Du helar Berra. Attackera. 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 Gremio faller igen. Vanlig attack. Jag tror vi håller på att få bort den där nu. Rune på Victor. Attackera. Måste få bort den. Tack.
Taiho. Ja, vi testar. Fast, stopp. Du kan använda nighten på någon här. Medicin på Taiho. Resurser för att ta så många fler fighter nu. Och använda den här grejen. Counter crystal. Jag kan bygga in en counterattack kanske. Nej, det fortsätter. Speedrune. Jag tror att den ökar någons speed. Den här är väl något vi måste göra inne i en, ja, inne i någonting. Den ökar counter procent. Speed. Vems speed vill vi öka? Har vi någon taktisk? Kan vi tänka taktiskt här? Vem är långsammast eller något sånt? Eller speed 81, 55. 69, den är ganska snabb. Viktor är nog bra att speeda upp honom lite. Jag tänker vi lägger. Vi ger honom lite speed. Så jag en låda. Slotman. Hur farlig är den här då? Det är för stort det här stället. Medicin, bra. Det kan vi använda. Då tål vi i alla fall en fight till kanske. Med hjälp av den medicinen. Vem ska ha medicinen nu? Kan vi vara taktiska här? Viktor skulle ju behöva en. För han använder det ofta. När han belangar en antioxin till dig. Langar vi en medicin från dig. Handover till Viktor. Ja, det är bra. Så ska vi gå upp, kolla, ta kistan uppe till höger, sen går ner åt vänster. Vi kommer trigga en fight under tiden där tror jag. Sen ner åt vänster. Men vi tar en liten bensträckare här innan vi fortsätter. Svettiga fighter här. Kort bensträckare, strax tillbaka.
Så, vi fortsätter. Vi försöker ta oss till den högra kistan där borta. Är det fler kistor? Okej, bara tre. Det känns som att de där, när det är sex stycken gubbar, då är det svårt. Det här är ändå bättre. Får vi bort han med lansen? Eller vad är det för vapen han har där egentligen? Är det en halberd? Eller vad heter det? Pinne med kniv på är väl om han var halberd. Är det halbard heter det kanske? Eller vad heter det på svenska? Pinne med kniv. Rune. Attackera. Alla går på den nu va? Bra krit. Yes. Okej, den farliga är borta. De här svärdrobotarna slår inte lika hårt på oss. Känns det som. En del skada ändå. Miss. Inte bra. Vi chansar. Okej, en borta. Då hoppas jag att han inte tagit tabellarna. Okej, vi hade tur. Hade inte du något mer här förresten? Nej, det hade du inte. Nej. Ja. Medicin har vi där. Då helar vi. Här ska vi se. Du kan ta några av dina där. Och bära. En till. En där. En där. Resten är okej. Och vit. Leather armor, hur bra är den? Plus 14. Gremio. Kan vi buffa Gremio? Han behöver all defense han kan få, känns det som. Equipment på Gremio. Från 84 till 91. Bra. Försöker vi ta den kistan där? Når vi den förresten? Eller vad är det här? Det är en dörr igenom där. Fire rune. Det här är också någonting vi kan använda senare inne i stan. Fire rune piece. Counter crystal. Just det. Counterblow. Okej, men då har vi lite grejer. Så nu försöker vi röra oss åt vänster igen. Ah, den farliga fighten. De här gillar vi inte.
måste vi igenom deras försvar här först. Ja, vi nöter på främre där bara. Koncentrerar vår eld. Fick bort den. Fick in en kontring. Vi fick in flera kontringar. Så, nu nöter vi på den som hoppade fram där. Så nöter vi på den. Inte bort den där. Där då, nej. Miss. Ah, så faller Gremio igen. Han är ju helt värdelös. Han kanske stod upp lite längre tid nu i alla fall. Berra. Överhelning. Cleo får hela. Men nu får vi bort den här i alla fall. Vi bara nöter. Så. Så du kastar en, du har ingen helning där. Okej, då kör du din sån här drop of kindness på Berra. Tjena Berra! Så helar du. Tjena Svartmögen. Vi är på jakt efter den här Lepant som de pratade om i förra streamen. Lepant i staden Juan. Vi söker efter den här Lepant-snubben. Vi vet inte riktigt vad det är för någon figur. Men de ville ju att vi skulle försöka rekrytera honom. Nu anfaller vi i mitten. Och när vi gick in i hans hus här, när vi smög in i hans hus, så är det en massa mystiska robotar här inne. Ja, 50% chans att det är någon från Hisingen, ja. Lepant. Lepant. Någon fransk byxförsäljare kanske. Kanske är det så här, namn på en... Precis, kanske är någon sån här klädaffär på Kvilletorget eller någonting. Lepant. Lepant. Okej, så nu har vi kontroll på fighten i alla fall. Men vi vet inte vem den här Lepant är, om det är han som har byggt robotarna, eller är han en vetenskapsman? Eller är det någon som har tvingat honom att bygga robotarna? Nu helar vi. Det är någon som pantar burkar, ja. Hela. Hela. Vi måste hela mer. Vi tar helning härifrån. Där. Där. Jag lägger den där också. Där är någon. White paint höll jag på att läsa där. White paint. Va? Färg.
Eller vadå? Material for mural. Jag vet inte, kan man samla, kan vi måla hemma i slottet kanske? Vi kan förmodligen måla hemma i slottet. Den här showman kommer inte vara snäll. Jo, Juppo. Det är Megs ankel. Meg pratade om ankel Juppo. Vi har inte hittat någon Jeppe. Jo, vi hittade en Jeppe förut. Nej. Jo, vi träffade någon här i detta huset förut. Som heter Rock. Så Rock har joinat oss. Eller vi har rekryterat honom. Så att jag antar att han är hemma i vårt slott nu. Vi vet inte riktigt vad Rock gör för något. Men han har joinat oss i alla fall. Who are you, fellow thieves? How do you do? Who are you? Me, I'm Juppo the Trickster. Who are you? Trickster? Did you make this contraption? That's right, do you like it? Hmm. Turn that infernal contraption off. Hmm, that may be difficult. The dolls, I can shut off. Ah, det är han som har byggt robotarna. The dolls I can shut off, but the big one, impossible. Det är en boss. Ja, jag tittar här först, är det något här? Inte en till sån här. Vi klarar inte så många såna här till. Känns det som. Förhoppningsvis har vi blivit lite starkare så att vi kanske får in mer skada på honom. Jag fick inte bort någon. Kom igen Gremio. Gremio. Nej, det räckte inte. Men hur mycket tål den? Jag har ingen HP. Vi kvar här. Du har lite här med mega medicin. Mm. Du vill köra en sån. Hela Yamko, hela Taiho, hela Berra, Gremio, Victor. Taiho får klara sig där.
Undrar vilken stats det är som fixar counterattack. Det kan vara någon bakavarande stat man inte ser riktigt här. Eller någon kombination av olika stats. Jag skulle gissa på att speed kanske är med. Skill, SKL. Luck kanske också. Fast vad har han? Han har ju låga stats på allt. Det är nog en... Eller... Ja. Han kanske har högt... Han har någon hög bakomvarande stat kanske. Ja, vi går ner här. Vi får kolla det här huset. Man kan kanske gå upp åt vänster, men vi går ner hit. Aj, aj, aj. Vad är det frågan om? Vad är det frågan om? Vad i självaste? 10 experience. Aj, va? Men jag menar, då har vi vunnit en. Då kan vi lika gärna gå in en gång till. Nu kommer vi förlora det, men... Undrar om vi kommer få, om vi hamnar på en sån här bäver där borta, eller vad det är för något? Utter eller någonting, eller vad är det för något? Undrar om vi får slåss mot en sån då? Ska vi göra en till? Vi utmanar... Vi kör en till då, vad händer då? Treasure. Medicin fick vi. Ja, men det var bra. Nu kör vi. Vi går ut. Inga fiender inne, va? Men vad är det här för skumt ställe? Ja. Ja, då går vi upp hit. Medicin behöver vi. Så att... Nej, man kan inte gå in här. Vad är det här? Jag tänkte att man skulle gå igenom där. Men då har vi ingen mer väg här. Eller? Jag har kollat allt. Teleportera mig ut, kanske. Vänta nu, det är en utgång här. Locked. Alltså, ju mer jag går runt så kommer jag trigga en fight här snart. Vi har inte råd att springa runt. Det är jättemycket mer. Försöker gå ut igen här då. Vi är inne i Lepants hus. Va? Här kunde man bara gå förbi, va? Ja, de här är avstängda nu. Vi testar att gå ut. Inte ut och var något. Här kan man gå upp. Smyger upp här. Okej, då är det nog safe. Kanske. Då här vi smög in. Klättrar ut igen. Så. För vi kom till staden Kuan idag. Och här i värdshuset träffade vi Krin. Och Krin försökte hjälpa oss in i Lepants hus här. För det står en vakt där nedanför, bakom honom där. Vakten släppte inte in oss, så Krin hjälpte oss in här och klättra in och försöka leta efter Lepant. Men vi såg ingen Lepant här inne, men vi träffade andra gubbar. How was it? No good. Ha. You're an amateur. All right, let's leave this time.
This time don't fail. Nej. Men igen eller? Han vill. Ah, ja, men då passar vi på här och savear och helar upp oss. Typ nästan så att jag vill gå tillbaka och byta ut två gubbar också. Kanske ska göra det. Joinar hon oss nu, Lorelai? Hon joinar oss inte tidigare. Recruit. Gee, I don't know. Forget it, I don't hang around with weaklings. Nej. Vi är för svaga. Bara titta ut. Vi kom norrifrån. Mm, och ni säger inget mer här. Giovanni, that's enough, please leave. Nej. Mm, kan köpa rustningar. Ni gjorde inget mer här. Nej. Och ni. Vi hade inget mer vi kunde identifiera här. Jo, vi fick någon potta eller någonting. Failure urn. Det låter som en bra urna. Det måste vara den bästa, eller? Failure urn. Vi kanske kan få något för det. Men det jag har insett är ju att Taiho och Yamko känns inte jättebra i vårat lag. Så jag tänker att vi ska nog in i Lepants hus igen, men vi springer upp till vårat fort. Byter ut de två gubbarna mot två andra. För nu har vi känt lite på taktiken här. Vi behöver något annat där kanske. Om vi har. Vi har någonting annat. Så vi gör det. Vi springer upp till... i vårat slott, Castle Kassler. Vi hittade dessutom, det här inte hittade vi i huset också. Vit målarfärg. Så vi kanske kan måla slottet vitt. Vem vet? Mosa ekorrarna. Kakko. Och här hade de någon... Vi måste köpa drycker. Vi måste köpa och sälja grejer. Pointed hat. Om vi ska byta gubbar så kanske någon vill ha en sån dock. Nej, vi tänker inte så. Vi säljer. Det är enklare så här. Victor säljer leggings. Gremio säljer sin guardrobe. Just det, ja. Bailer urn får vi 10 spänn för. Jag har ingenting där. Antioxin. Vi behöver inte så många. Vi behöver medicin istället. Här kan man ge någon en holy crystal. Men medicin. Till Berra. Medicin till Victor. Du har 3-6. Antioxin. Counter crystal kommer vi... förmodligen få bort det sen på något sätt. Gremio har med 2 stycken. Taiho kommer vi nog byta ut.
Vi kan ge två till Cleo. Tre till Cleo. Så, vi testar så. Jag skulle ju vilja använda de här kristallerna. Vi har ingen kristallnisse här. Kan man göra något med den här? Nej. Kan man göra något här inne? Rune fragment. Ja. Vi kan lägga på en fire-runa på någons vapen. Berra har ju en thunder-runa på sitt vapen. Vi lägger på en på Viktor så att han blir ännu, hans taja-svärd blir ännu starkare. Det gör jag, för att Viktor kommer vi vilja ha med oss. Runfragment. Vi testar. Fire-rune. Två. Eller, jag antar att man inte kan ha flera. Under rune. Man kanske ersätter den i så fall. Vi lägger den på Viktor. Så. Och så går vi till... hur åker vi båt? Fanns det en hamn här inne eller? Eller var vi tvungna att gå upp till båt? Det här är hamnen. Har vi. Inget nytt här. Nej. Ser vi inget. Vi bara kastar ett öga i källaren. Nej, han har byggt en källar. Grej här. Juppo är med. Ja, Uncle Juppo. This is a surprise. What are you doing here? Kan undra om han, då kan vi förmodligen spela med honom. Undra vad han var en trickster. Får man 20 eller någonting. Och, ja just det, uppåt. Här har vi Camille, just det. Inget mer på denna våningen, vi tittar ut på balkongen. Ingenting här. Förutom en fin utsikt. Det här är... Där är Rock. Do you have business in my vault? Ah, det är ett lager. Man kan lagra grejer här om man vill. Ah. Detach. Vänta nu, vad är det här? Withdraw? Vad är drop? Vad är det för skillnad där? Vad är detach? Vad menar de här? Whose item may I detach? Who will drop an item? Menar de dropp att vi bara kasserar den, eller? Vad är det för skillnad? Dropp. Detach. Vi kan testa på en antioxin.
Nej. Jaha. Nej. De menar att vi tar bort alla Cleos items kanske. Är det så det funkar? Ifall man vill gå in hit och sen langa på dem till en annan gubbe. Är det så de menar? Ja, ah, här ser man dem man inte har just i sitt Luke med också. Vänta nu, kan vi langa in saker på Luke? Nej, det kan vi inte. May I detach? No. Jaha, jo. Titta, vi har inte honom i partyt, men vi kan detacha från honom om vi vill. Det här är för att plocka grejer från andra gubbar så man slipper gå in, välja varje gubbe i sitt party. Det här är ju rätt smart. Jag tänker att fast vi vill ha in Camille och Luke i laget. Speedring. Vi kan ändå... Camille. Vi detachar ändå så får vi bygga på den sen. Vi detachar Camille. Here you go, så. Och så detachar vi Luke. Och så här hade vi, just det, där är Juppo med också. Får vi se om vi ska ha honom eller inte. Vi detachar allt. Då får vi bygga dem från grunden här sen. Viktor och Jamko. Nej, Viktor är med. Taiho. Taiho, detachar vi. Funkar det som jag har tänkt, eller? Juppo, Jamko. Look. Han har dem inbyggda, man får inte ta bort dem från honom kanske. Okej, okay, så. Och så, nu kan vi förmodligen withdrawa om vi vill. Plocka in de här grejerna. Just det, för då ligger de där. Tre spetsiga hattar där, ja. Med lite medicin och grejer. Okej, men då fattar jag hur det funkar. Nu går vi upp till... Så här kommer vi springa ganska mycket i Rocks lager. Kollar vi här ute. Se om någon har flyttat in, jag tror inte det. Ingen här uppe. Effekten då att det här expanderar när man får fler gubbar och så. I slutet kommer ju hela slottet vara fullt med invånare. Just det, här kan vi titta på gubbarna helt enkelt. Med de stenarna där. Här bor ingen ännu, det kanske är vårat rum. Här bor inte heller någon ännu. Inte här inne. Men här, när vi pratar med dig, vi tittar ut här först. Utestället, här kommer det också vara gubbar sen säkert. Här, nu. Change party members, jajamän. Change. Vi ejektar brorsan här. Taiho och Jamko var intressanta. Vi har lärt oss att Taiho och Jamko har en fisherman-attack. De kan joina sig och göra en fisherman-attack som var nästan som en sån här X-attack liksom. Som man har i Chrono Trigger. Men de var inte jätteanvändbara. För att jag tror att de är bättre om man har dem på främre raden. Men vi vill inte ha dem där just nu. Men då vet vi hur de funkar, så det är bra vetenskap. Remove. Mova Jamko. Och så byter vi istället in och testar. Kom igen. Vi testar Camille. Då kan vi dock behöva göra lite grejer där. Men vi tar in Camille. Men har vi inte testat. Och så tar vi Luke. Eller Juppo. Vänta nu. Juppo är long range. Vi behöver en long range, Janne.
på bakre raden. Så Joppo ska med. Luke i short range. Vi kan göra en rockad här. Jag är ju sugen på Joppo. Nu ska vi tänka, ska vi ha Luke eller Joppo? Joppo ska få testa i alla fall. Om vi tar in Luke så måste Luke ta främre raden. Luke skulle kunna ta Gremios plats. Det känns som att vi ogärna, även om Gremio verkar vara rätt kass, Gremio verkar vara rätt dålig. Men det tar emot att byta ut Gremio, för att Gremio är Berras bästa vän. Och vill ju vara med och beskydda oss, så det, av den anledningen så känns det svårt att byta ut Gremio. Ja, de levlar väldigt snabbt, de levlar i kapp väldigt snabbt. Då har vi Camille och Joppo med. Vi tittar på dem en gång här. Camille. Galme. Vi vet inte alls vad hon gör för något. Och inte du heller. Du har Iron Gear. Trickrune. Formation. Här kan man ju välja. Men Cleo känns också självskriven. Alltså det är väldigt svårt att byta ut Cleo. Cleo är också en väldigt pålitlig vän till Berra. Och Gremio är ju med för att Gremio vill ju beskydda oss till varje pris liksom. Så det känns svårt att byta ut dem. Victor har vi ingen superstor relation till, men han har visat sig väldigt, väldigt bra i fighter. Han är våran tank som står där i mitten och köttar. Victor är stabil. Vi behöver honom där framme. Han skyddar ju bakre raden liksom. Cleo är lite mer long range. Helar. Står och supportar. Joppo och Camille vet vi inte vad de kommer att göra. Victor är också short range. Men vi kör med detta teamet. Så får vi... Så vet vi att vi har... Vi har... Vad heter han? Bara se vad han heter där. Och vi får inte ens titta där. Nej men... Vad hette den sista? Det var något kort namn. Vi kollar här borta då. Men vi kör detta laget. Nej, avbryt här nu, avbryt. Här kan vi titta. Det är han, Luke. Just det är Luke. Vi väntar med Luke. Här kan man bara titta på alla sina... De nya som vi har fått då är, vadå för något? Camille, Taiho, Yamko. Är de här nere någonstans? Chibi. Där är Joppo. Chinion Star. Och storymässigt verkar, det vi har lärt oss, det lilla vi har lärt oss om Joppo är att ja, har vi Joppo i partiet så kanske vi kan prata med hennes, det var, vi träffade ju Meg som letade efter sin onkel Joppo. Nu kanske Meg säger något när Joppo är med. Det är en bra anledning till att ha med honom här. Vi vill sammanstråla dem två. Och Joppo verkar vara lite tjuvaktig, trickster. Han hade ju kunskap om att mixtra med maskinerna där.
Så om vi tar med honom in dit så kanske han hjälper oss med maskinerna. Robotarna. Camille, vad vet vi om henne? Var joinade Camille oss? Kaku, tror jag. Jag tror hon joinade oss i Kaku innan vi fick båten över hit till våran ö. Camille vet vi inte så mycket om. Vi får se om vi lär känna henne. All right, då går vi och gerar upp någonstans. Så, då kan vi ge dem lite grejer. Då får ni varsin hatt. Ska ni vara med så måste ni ha hatt. Guardrobar får vi ta här också så länge. Camille. Joppo. Sen får vi köpa grejer också, men ni får börja med bandan. Fast ni har redan haft tunik. Nej. Så. Ni får medicin. Två medicin var. Camille. Camille. Joppo. Joppo. En får bära antioxin. Camille. Handskar. Vi har 6 par handskar. Då får ni 2 var. Ni kan ha 2 par på händerna och 2 par på fötterna. Eller 1 par på händerna och 1 på fötterna. Så. Ska vi equippa allt? Kappa. Armor. Glove. Glove. Då har de ändå en fin grundutrustning här. Oj. Ja. Kan man säkert uppgradera dem lite grann där också. Men fint, då har vi vårt gäng. Nu ska vi ut. I fel väg. Då tar vi båten här. Början av den här låten, jag sa det förra gången, början av låten här påminner väldigt mycket om Chrono Trigger. Men nu går den över till ett annat läge liksom, så att det inte är samma låt. Så har vi någonting mer vi kan köpa här. Shoulder pads. Kan man ha... är dyra, men jag tänker vi måste göra något med Gremio. Vi får... Kan han ha 2 sådana? Vi köper den i alla fall och ger till Gremio, så ser vi. Vi måste göra allt vi kan för att hålla uppe honom liksom. Kan du ha det istället för de här? Det kan du. 91-93. Så istället för leggings så får du shoulder pads. Då kan vi nog göra så med en till där. De är dyra, men vi kör.
Hopp. Så. Och så gör vi så här. Item. Kan vi sälja dem? Skulle vilja fixa de här kristallerna och det också. Men då måste vi upp till en annan by längre upp. Den säljer vi. Kappa säljer vi. Resten är okej. Okay. Vi har en counterkristall. Och vi kan lägga på någon. Men då måste vi upp till kristallnisse. Jag tror vi gör det. Vi tar en tur. Upp till kristallerna. Då får vi samtidigt känna hur Camille och Joppo fungerar. Hade vi någonting mer? Jag ger shoulder pads till fler. 10 000 har vi. Bära. Har just nu boots. Har en shoulder pad. Vi ger dig en till. Då langar vi boots. Till Joppo. Vi börjar så. Nu säger vad? Då ska vi ta oss till kristall, eller staden där vi kan fixa med kristaller. Nej, jag skulle ju savat. Jag tror att det var längre norrut. Okej, då får vi testa gänget här. Vanlig attack. Vi kör då. Vanlig attack här, ja. Gremio attack. Här är också samma som innan. Attack. Vad kan Camille göra? Vanlig attack. Du har också attacker. Rune, du har rune. Trickrune, vad gör den? Damage gånger 1,5 på en enemy. Damage gånger 1,5. Jag antar att den gör att han blir... Vi testar den då. På henne. Miss. Han kan fortsätta utan. Fick ingen liksom status på sig eller något. Okej, vi testar vanliga attacker.
den vanliga kändes lika stark. Men den kanske är bra mot vissa fiender eller så. Lite levlande där. Ja, det rör oss snarut. Seika. Letar vi efter kristallställen här. Hit vill vi. Bara titta. Clone. Holy water. Camilla och Juppo, du har en trick. Camilla har inget. Vi har då en counter. Det vore ju fint med en counter på dörr. Vi testar. Hur funkar det när man har två? Kommer den liksom sprängas under den andra eller? Eller kommer den säga att nej? Vi kan göra så här ifall vi ställer till med något. Jag tror inte att vi kommer göra det, men ja, här är ju gubbar som kan joina oss. Det är en kock här. Vi ska prata med honom sen. Kock. Vi behöver någon i kök. Vi behöver ett kök. Vi har inget kök i slottet. Bra att vi gick hit. Okej. Testar vi vad som händer om vi lägger counter på Victor. Han kan inte. Förmodligen för att man bara kan ha en. Ska vi byta ut hans klon då? Känns ju bra att han kan kontra. Han är stark liksom. Och så lägger vi hans. Men då får vi flytta hans buff-attack till Camille eller Juppo. Vi gör något sånt i alla fall. Jag är sugen på det. Så att vi tar bort Victors klon. Nähä, you are overloaded. Så om vi tillfälligt langar Counter Crystal handover till Juppo. Går vi in hit. Och så welcome, remove, Victor, klon. Så då har han den. Så attachar vi counter crystal till Victor. Så ja. Och så slutligen kör vi klonen på någon nu då. Vem? Bakre raden är ju ganska, det är okej där för att då kan de bara stå och defenda. Waterrune gör väl att Cleo får helningsmagierna. Det är rätt bra på henne. Juppo har redan trick så att du har Holy. Vad gör Holy egentligen? Har du ens något? Inget som han har lärt sig. Han kanske kommer att lära sig. Kan vi se vad det står något om?
Jaha, det är den som gör att vi springer snabbt. Oklart om den gör något annat. Den gör oss liksom ingen taktisk fördel. Mer än att vi springer snabbt. Fingertips är väldigt bra. Counter. Men Gremio får ha den. Jag tänkte om vi ska lägga klon på Gremio, men det är inte bra. Touch. Vi testar klon på Camille. Den funkar inte på henne. Okej då. Då vill jag se om det går på Gremio. Fast... nej. Jag är nyfiken. Jag gör det. Vi måste testa. Kan vi ta bort... Holy. Och så attachar vi. Funkar klon på Gremio? Nej. Okej. Okay. Ja, då lägger vi Holy igen på Gremio. Så vi har ingen som kan... ingen... riktigt kan ha klo... fast... Det om vi lägger tillbaka den på Viktor. Fast jag vill ha counter på honom. Då kör vi utan klon. Just nu så får vi lägga den hemma i slottet. Tills vi känner att vi vill lägga den på någon. Då gör vi. För jag vill testa counter på honom. Så, var klockan 19. Vi tar väl och nöjer oss här. Vi kan bara se om köksmästaren här vill joina oss. Antonio. My life is devoted to cooking, but I don't have my own restaurant yet. I wish there was a place where I'd really be of use. Nej, han vill inte joina oss. Inte ännu. Okej, så nästa gång när vi fortsätter så ska vi återigen söderut till Lepant, staden Kuan, och leta efter Lepant inne i hans hus igen och undersöka mer. Vi ska försöka levela upp de två karaktärerna nu. Härnäst också. Se hur de känns. Så har vi vårt nästa mål, lite grann i alla fall. Se vad det leder oss till. Bra, med framsteg. Vi har börjat utforska karaktärerna lite. Jag kan tänka mig att det kommer bli mycket sådana här funderingar framöver när vi får nya karaktärer. Vilka vill vi plocka in i våra team? Vem kan vi byta ut? Vem vill vi byta ut? Kommer Gremio få vara med hela tiden? Eller kommer vi vilja byta ut honom? Just nu vill jag inte. Vi får se hur det känns längre fram. Jag tror man kan hitta roliga taktiska kombinationer med gubbar också. Det känns som det. Och vi har redan börjat klura med runorna här nu. Kristallerna. Se hur de funkar. All right, vi hoppar dit. Så, och vi tankar in 2 timmar. Tar oss upp på 12. Jag hoppas att vi lär känna Camille också lite mer, för vi vet inte så mycket om henne. Så, vi matar in här.
Så, och imorgon är det torsdag redan. Vi fortsätter med lite Retro Game Gauntlet imorgon. Vi ska spela Batman Forever på Super Nintendo. Batman Forever. Vi får se om det går att... Vi hittade spelbarhet i det spelet. Det verkar inte så dåligt som man kan tro. Kanske. Det ska bli intressant att fortsätta med. Det här spelet fortsätter vi med på... Nej, vänta lite nu. För fasen. Glöm vad jag sa. Jag ska kolla på hockey imorgon. Det är ingen stream imorgon. Vi fortsätter med Batman Forever på lördag. Just det. På lördag blir det Batman Forever. Så lite streampaus imorgon. Och det här spelet fortsätter vi med på fredag. Så blir det. Så. Ja, vi nöjer oss där. Stream på fredag igen. Tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Så kör vi nästa gång igen. Ja, det är fint.